It's Sunday morning and I'm on my way to the stables, not to be a co-rider, but I'm gonna give Pearl a sponge bath. Hey, Fina-kun, ele Uxen. Hey, va finde. Hey, jättefin. Right, that wasn't smart of me. Hejdå. And after I've given her a bath, I'm gonna fika with one of the Sunday people that I have missed a lot. Herkan! Hey! Du Bella, du är inte Pärlan. Hej Pärlan! Hej Amelia! Hej! Kan du komma? Kan du komma? Hej! Kom med du. Hej! Kom tillbaka med henne sen. Nicole, vänta. Vänta. Vänta gumman, vi måste få in prinsessan också. Hörru, kan du dricka då? Oj. Vi måste få hit prinsessan också. Okej. Då så. Herregud. So, the sun can dry you off, baby. I got you a little bit cleaner, not much. We'll make another attempt soon, okay? Is there a new pony here, Billy? Hey, Skrut. Sputnik, du är väl snäll mot den nya. Han är lite kaxig, ser jag. Åh. It's not easy. Yeah, it's not easy being the new guy. I know. Hi. Hi, sweet. Ooh, that was loud. Hey, Lily Boos. Hey, Lily Boos. Vad är det för någonting? Det är faktiskt en häst det också, även om man inte kan tro det.